Härifrån Stockholms slott har nu den kungliga kortegen påbörjat sin färd mot Skansen. Förridarna ser vi här. Lägg märke till plymhattarna, placerade på tvären som en signal om att kungen färdas i vagnen bakom. Ett halvt sekel på tronen i år. Kungen färdas tillsammans med drottningen i en så kallad paradkalesch från 1850. I efterföljande kalesch kronprinsessan Victoria, prins Daniel och deras barn, prinsessan Estelle och prins Oscar. Vagnen kronprinsessfamiljen färdas i kallas bröllopsvagnen. Och skälet till det är att den bland annat användes vid kungaparets bröllop 1976 och senare vid samtliga kungabarnens bröllop. Så här såg det ut tidigare idag när det sköts salut på Skeppsholmen mitt emot slottet. Något som görs på nationella bemärkelsedagar som denna och vid statsbesök. Den kungliga kortegen färdas nu över Norrbro mot Gustav Adolfs torg där bland annat Kungliga Operan och Utrikesdepartementet ligger. Att Carl den 16 Gustav firar 50 år på tronen i år uppmärksammas stort i september här i Sveriges Television. Som ni ser så är det många som har tagit sig ut för att se kortegen och fira nationaldagen detta speciella jubileumsår 2023. Just idag är det alltså 500 år sedan som Gustav Eriksson Vasa valdes till kung av Sverige. Vårt land lämnade då medeltidens Kalmarunion med Danmark och Norge och utvecklades till en självständig stat. Och det är alltså därför vi firar nationaldagen just den 6 juni. Vi ska strax fortsätta att följa kortegen, men först över till dess slutdestination, Skansen. Andreas Norlén, som riksdagens talman och som ordförande i Nationaldagsstiftelsen ska du strax hälsa kungafamiljen välkommen. Men det är också du som håller årets högtidstal. Vad är det som gör den här kvällen så speciell? Men idag firar vi ju inte bara en nationaldag vilken som helst, utan vi firar ju att det har gått 500 år sedan Gustav Vasa valdes till kung den 6 juni 1523 i Strängnäs. Därmed lämnade Sverige Kalmarunionen, blev åter en självständig stat och därmed lades grunden för egentligen allt det vi nu känner som Sverige med en stark centralmakt, med myndigheter, domstolar, riksdag och allt det andra. Så att det är en otroligt viktig startpunkt i vår historia som vi nu markerar 500-årsminnet av. En extra viktig nationaldag med andra ord. Och jag tror minsann att våra hedersgäster börjar närma sig. Kortegen har nu nått Strandvägen. Och alldeles i närheten här ligger Hovstallet, en av Sveriges äldsta institutioner med anor från Gustav Vasas tid. Hovstallet bidrar med 12 hästar idag. De hästar som deltar måste vara robusta i psyket. Samtliga är vallacker, alltså hingstar som är kastrerade och därmed lugnare. Bruna, svenska halvblod med en mankhöjd på ungefär 170 cm. Efter dagens kortegeridning släpps hästarna ut på grönbete fram till början av augusti. Och det gillar de. Semester i det fria, när de får i sig färskt näringsrikt gräs. Snart passeras Nordiska museet varifrån Taptot kommer att ljuda just ikväll. Ni som har varit på Nordiska museet vet att innanför entrén där finns en enorm staty av Gustav Vasa. Som alltså just i år står i fokus för nationaldagsfirandet. Ja, jag har hamnat bakom scenen tillsammans med några av artisterna som ska fira 6 juni med oss idag. Då blir jag nyfiken vad dessa stjärnor tycker att vi firar egentligen. Vad är bäst med Sverige, Hanna Hedlund? Av vår natur, och speciellt den i Kilafors, Hälsingland, ja, såklart. Oskar Magnusson? Ack, värmeland, du sköna. Och Sommarsverige och barnskratt. Ja, men det är ju bra. Vad är bäst med Sverige? Stockholm. Panetos, of course. Panetos och Pamodo från Panetos, vad är bäst? Vi har Zlatan, vi har Loreen och vi har självklart Panetos! Såklart. Vad tycker du är bäst med Sverige? Sommarlov. Sommarlov är bra. Allemansrätten. Oj. Fotbollsklart. Ja, men det är mycket där. Grattis Sverige! Tack! Yes.
manegen med kungen, drottningen och kronprinsessfamiljen äntligen anlänt Skansen på Djurgården här i Stockholm, där nationaldagsfesten fortsätter. Sveriges nationaldag firas här på Skansen ända sedan 1893, en tradition som startades av Skansens grundare Arthur Hazelius. Men det var inte förrän 1983 som den här dagen officiellt blev Sveriges nationaldag. Dessförinnan kallades 6 juni länge för Svenska flaggans dag. Och sedan 2005 är det en helgdag. Och där såg vi kungaparets vagn anlända Skansen. Och det är många välkända ansikten bland de inbjudna gästerna här på Skansen ikväll. Inte minst partiledare och ministrar som vi brukar se i helt andra situationer och miljöer. Där har vi statsminister Ulf Kristersson. Och här anländer kronprinsessfamiljen till röda mattan. Ansluter strax även prins Carl Philip, prinsessan Sofia, prinsessan Madeleine och herr Christopher O'Neill. Där ser vi kungaparet komma ner på röda mattan och hälsas välkomna. Snart på väg upp på Solidenscenen där riksdagens talman Andreas Norlén med hustru Helena Norlén tar emot. Förutom talman är Andreas Norlén också ordförande i Stiftelsen Sveriges nationaldag och därför är han också kvällens värd. Skansenchefen John Brattmyr med fru Lisa Brattmyr. Och ni ser scenen är full av blommor. Just i år är de arrangerade som en hyllning till en svensk sommaräng. Och det är bland annat prästkragar, riddarsporre, pioner och lejongap. Och de flesta blommorna är närodlade på Färingsö väster om Stockholm i sjön Mälaren. Att Sveriges stora officiella nationaldagsfirande 2023 firas till minne av att det är exakt 500 år sedan Gustav Eriksson Vasa valdes till kung av Sverige och det skedde i Roggeborgen i Strängnäs. Och det här det blev en brytpunkt i svensk historia när den svenska centralmakten började stärkas och grunden för nationalstaten lades. Och här får nu drottningen, kronprinsessan och prinsessorna varsin blombukett. Och snart ska det traditionsenligt stämmas upp i kungssången. Thank you.
Sveriges flagga, Sveriges ära, folklig mod och framtidsstolt. Gud är med oss, Gud är med oss, han ska bära stark. Vårt fria svenska folk. Stort tack, Joakim Bäckström, en av våra allra största operasångare. Och vi ser fram emot att få höra dig sjunga lite mer om en stund. Tack också till Arméns musikkår under ledning av Erik Solén. Och så vill vi också förstås ge en rungande applåd till vårt husband och inte minst kapellmästaren Marika Willstedt. Flaggan i topp och kungafamiljen på plats, så är det dags att välkomna riksdagens talman Andreas Norlén upp på scen för kvällens högtidstal. Varsågod. Eders majestäter, eders kungliga högheter, excellenser, kära nationaldagsfirare här på Skansen och där hemma. Som riksdagens talman och ordförande i stiftelsen Sveriges nationaldag är det en stor glädje och ära för mig att få hälsa er varmt välkomna till kvällens nationaldagsfirande. Firandet har pågått hela dagen i hela vårt vackra Sverige. Nu firar vi på plats här på Skansen. Och vi inleder traditionsenligt med att utbringa ett fyrfaldigt leve för Hans Majestät Konungen och den kungliga familjen. De leve, hipp hipp! Hurra, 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 eders majestäter, eders kungliga högheter, excellenser, kära nationaldagsfirare. Idag firar vi Sveriges nationaldag och just i år firar vi extra mycket eftersom det har gått 500 år sedan händelserna som gör att den 6 juni är ett avgörande datum i vår historia. Då valdes Gustav Vasa till kung vid ett riksmöte i Strängnäs och Sverige återuppstod som en självständig stat genom att vårt land lämnade medeltidens Kalmarunion med Danmark och Norge. Sverige steg fram ur historiens dimmor för kanske 1000 år sedan som en löst sammanhållen federation av landskap. Men valet av Gustav Vasa var en brytpunkt som förde vårt land i en helt ny riktning. Sverige utvecklades därefter till ett land med en stark centralmakt, med riksdag, med myndigheter och domstolar. En självständig stat med en egen historia. Inte en förbundsstat och inte ett lydrike. Den 6 juni symboliserar därmed för Sveriges utveckling händelser av samma genomgripande betydelse som den 14 juli i Frankrike eller 17 maj i Norge. En ny tid randades. Riksdagen uppmärksammar detta hela detta år under rubriken Riksdagen under 500 år. Vi belyser genom en jubileumsbok, skolmaterial, hemsida, affischutställning och aktiviteter hur Sveriges styrelseskick har vuxit fram. Utvecklingen har gått från medeltidens lokala ting via riksmöten som det i Strängnäs där bara de mäktigaste påverkade politiken till riksdagar med bred representation. Och då rörde vi oss från ståndsriksdagen med adel, präster, borgare och bönder till tvåkammarriksdagen 1866. Från demokratins genombrott för 100 år sedan till enkammarriksdagen 50 år senare. På detta arv vilar vårt land. Liksom det vilar på de värden vi också högtidlighåller idag. Demokrati och rättsstat, fred och frihet. Händelserna för 500 år sedan minner oss om vikten av varje lands rätt att gå sin egen väg, att forma sina institutioner och så småningom att bygga demokratin. Den rätten är värd att försvara.
Den har behövt försvaras på många platser genom historien, och just nu försvaras den av våra vänner i Ukraina. De kämpar å både sina och våra vägnar. Nationaldagsfirare, vi inser alla att världen för 500 år sedan var något annat än världen av idag. Men principer som vuxit fram genom seklerna, erfarenheter som historien gett oss och kunskapen om vad som format vårt land är relevanta även i vår moderna tid. Därför är det viktigt att veta vad som hände den 6 juni 1523, och därför är det riktigt att varje år uppmärksamma denna märkesdag, som också och just därför är Sveriges nationaldag. Tack. Visste ni att vi svenskar är EU:s mest uppfinningsrika folk? Och inget annat land i hela världen har lika många uppfinningar, nyskapande innovationer eller patent i förhållande till sin folkmängd. Skiftnyckeln, trepunktsbältet, pacemakern, Bluetooth, rollatorn. Ja, listan kan faktiskt göras hur lång som helst. Men min favorit, det är faktiskt blixtlåset, ja, även om det faktiskt inte behövdes ett enda blixtlås till kvällens skapelse. En sån sak. Ja, visst. Det är omöjligt att säga exakt varför vi svenskar är så bra på uppfinningar, men det kan kanske, tänker jag, ha lite med allemansrätten att göra. Hur tänker du då? Ja, men så här. Vi som mer fria än något annat folk i världen kan ströva omkring i skog och mark och få idéer. Du tänker lite grann som vår nästa artist, Emil Svaningen, som faktiskt säger sig vara oerhört inspirerad i sitt skapande av den svenska naturen, av sommarkvällarna, skymningarna och sjöutsikten. Och hans hyllning till Sverige här ikväll är en alldeles egen tolkning av "Det här är ditt land". Hårt i handen, jag sa landet, det tillhör dig och mig. Det var på kvällen, vi stod vid stranden, i landet som tillhör dig och mig. Med skär och koppar och djupa fjärdar, med ljusa hagar och svarta kärnor, med sina blånande berg i fjärran. Det här landet tillhör dig och mig. Med mörka skogar och höga furor, med vita björkar och röda stugor, med fält och åkrar och varv och gruvor. Det här landet tillhör dig och mig. Det här är ditt land, det här är mitt land. Från Alestenar till norra Lappland, från Bohusklippor till Gotlands raukar. Det här landet tillhör dig och mig. Och jag åkte norrut längs höga kusten, och skogen rådnar, det var om hösten. Och havet glittrar i morgonluften, i landet som tillhör dig och mig. Jag stod på toppen av Kebnekaise och såg på solen som aldrig sjunker. På myr och mossa, på fjäll och fors, i landet som tillhör dig. Yeah!
gamla vagnen. Jag tog min älskling hårt i handen och sa det här landet tillhör dig och mig. Det här är ditt land, det här är mitt land, från Ale stenar till höga nord, från Bohusklippor till Gotlands raukar. Och det här landet tillhör dig och mig. Stort tack, Emil Svanängen, så fint. Nu välkomnar vi Hans Majestät Karl den 16 Gustaf upp på scen. Det är dags för kungens tal till nationen. Kära nationaldagsfirare. Du gamla, du fria, ja, så inleds vår nationalsång som vi sjunger på vår nationaldag idag. Och vi högtidlighåller i år att det är 500 år sedan Gustav Vasa valdes till kung av Sverige vid mötet i Strängnäs, som var en föregångare till riksdagen. Sedan den 6 juni 1523 har Sverige varit en självständig land och en nationalstat. Under dessa 500 år har det svenska samhället formats och utvecklats. Och vi har mycket att vara stolta över denna nationaldag. För mig har det varit ett privilegium att i snart 50 år få resa runt i landet för att följa den utveckling som ständigt pågår. Att uppmärksamma viktiga frågor och framsteg och ta del av utmaningar. Jag har sett att just friheten och självständigheten har många ansikten. Friheten att få uttrycka sina åsikter. Vår tryckfrihet är den äldsta i världen och har nyligen utsetts till världsminne av UNESCO. Friheten att röra sig i skog och mark. Vår allemansrätt är unik. Friheten att bruka sin jord. Våra självägande bränder har spelat en betydelsefull roll historiskt sett. Frihet att få vara sig själv. Att älska den man vill, att ha sin egen trosuppfattning. Frihet att förverkliga sina egna livsdrömmar, men också allas vårt ansvar att våga sträcka ut en hand och hjälpa det som behöver vårt stöd. Och vårt gemensamma arbete för att skapa en hållbar värld för kommande generationer. Under mina 50 år på tronen har jag fått uppleva en utveckling av samhället som saknar historisk motsvarighet. Sedan Gustav Vasa valdes till kung
den 6 juni 1523 har ungefär 20 generationer vuxit upp, levt och lämnat över till nästa. Och vårt land har vid varje tid utvecklats och formats av de människor som bott och verkat här, och så är det också idag. Sverige som geografiskt område har förändrats. Stormaktstiden är sedan länge borta. Norge och Finland ingår i den nordiska gemenskapen som självständiga länder. Vi i Norden har visat att en sådan utveckling går att förena med nära och varma relationer. Det nordiska samarbetet är en förebild för omvärlden. Ja, det är inte så konstigt att vår nationalsång hyllar ett liv i Norden. Kära nationaldagsfirare, sedan februari förra året har vi brutalt påmits om hur mycket självständighet och frihet är värt för ett land. Men vad vi nu också vet är vilken stark gemenskap som krävs för att skydda dessa värden. Tillsammans med många andra stater hjälper vi vårt attackerade grannland Ukraina. De människor som bor i Ukraina har självklart rätt att njuta av sommarkvällens frid och skönhet, precis som vi gör här i Stockholm och Sverige denna vackra afton. Ukrainarna har lika stor rätt som vi att andas frihetens rena luft. Blå och gul är Ukrainas flagga, precis som Sveriges. När vi idag hissar vår svenska flagga kan vi känna att dess färger har fått ett djupare mening. Och jag har själv starka personliga minnen från ett besök i Ukraina. Drottningen och jag besökte då Sofia-katedralen i Kiev, där den svenska prinsessan Ingegärds kvarlevor vilar i en sarkofag. Ingegärd, hon var dotter till den Sveakungen, Olof Skötkungen, som giftes bort med storfursten Jaroslav av Kiev år 1019. Hon blev senare känd som ett helgon, Sankt Anna. Och än idag är hon en länk mellan våra länder. Kära nationaldagsfirare, vi har tillsammans skapat en självständighet som vi firar idag. Och det är vårt lands frihet under många hundra år som vi högtidlighåller. Låt oss sträva efter att få leva i fred och frihet i många generationer framöver. Jag vill därmed tacka och lycka er allt gott för framtiden. Tack! Kungens valspråk är ju för Sverige i tiden. Och nu, för Sverige i framtiden, välkomnar vi upp barnkören Barn sjunger med barn.
Med stöd från Allmänna arvsfonden har föreningen Adolf Fredriks musikklass dragit igång ett projekt för att sprida körsången i Sverige och för att skapa fler tillfällen för barn från olika områden att mötas. Och målet med den här körsatsningen är ju att fler barn ska få möjlighet att sjunga tillsammans och samtidigt träffa nya vänner. De här barnen är 9-11 år gamla och kommer från Husbygårdsskolan i Husby och Adolf Fredriks musikklasser i centrala Stockholm. Det har blivit dags för kvällens yngsta artister att framföra Goliat. Ni är underbara, tack! Ni ser, det finns hopp om framtiden. Nu ska ni få gå ner till publiken och inta era danspositioner, för det har faktiskt blivit dags för en liten bensträckare. Vi människor är ju ibland lite för smarta för vårt eget bästa. Vi har skapat så mycket bekvämligheter att vi knappt behöver använda kroppen längre. Men det vet vi allihop, att för att må riktigt bra och funka ordentligt så måste vi röra på oss. Det gäller 6 juni som alla andra dagar. Så för att uppmuntra till lite hälsosam rörelseglädje så här på nationaldagen
Så har vi helt enkelt bjudit hit Panetos. Bandet som har en sällsynt förmåga att få hela svenska folket att vilja dansa och pausa. Dansa, pausa, skit i om du tjock, små, fin eller ful. Eller ringer när du ska ha så jävla kul. Och vi ska dansa, pausa, dansa, pausa. Bandet oss kommer in och vi skapar kaos. Utmana renarna till en afrobat. Så vill vi dansa, pausa, dansa, pausa. Skit i om du tjock, små, fin eller ful. Eller ringer när du ska ha så jävla kul. Och vi ska dansa, pausa, dansa, pausa. Jo, är det dags igen? Är det dags igen? Man kommer in och lägger det på max igen. Klimax eller sax, banet och stilen. Stå på scenen med hat, det är inte dealen. Vi pumpar musiken och nilar, det känns så fett. Men vilken flagg som oss bra. Byter upp en dans och det är din dansar. Dansa, pausa, kör det till varje. Gör vad du blir, ingen stoppar vår kärn för. När de hatar, vi älskar dem. När de kläver en känsla, det går som vi vill. De läcklar, vi backar dem. Vi ger dem kärlek så de kan dansa. De kan vara, vi saxar dem. Ja, vi saxar dem. Dansa, pausa. Livet blir, livet blir vad du gör det till. Du kan leva helt vitt eller ta det chill. Hur du än lever ditt, stå aldrig still. Någonting hindra, du måste hinna. Finna det bästa, det är att försvinna. Livet är för mörkt för att låta tiden rinna. Vänta dina, sen pausa, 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 pausa. Dansa i klubben, hey. Dansa på gatan, hey. Dansa i staden, hey. Inne på lördag, hey. Dansa på botten för att nå toppen. Dansa på stjärnor, sinne och kroppen. Dansa på scenen, dansa i publiken. Tusen tack till alla er som dansar loss, både ni på Skansen och ni där hemma. Ja, nu har det blivit dags för en för dagen specialskriven historia. Det är Kalle Norlén som har fattat pennan och det är Hanna Hedlund som framför den svenska modellens sång om vår förträfflighet. Gamla Sverige är landet vi älskar och som hyllas idag varje år. Hela världen ser upp till oss svenskar och för oss är det lätt att förstå. För vi vet hur man för sig och rör sig, hur man umgås och hur man har fest. Det finns många kulturer ute i vår värld, men den svenska är helt enkelt bäst. Vid en busshållsplats håller vi avstånd. Via permanent pandemi ska vi ut, men hör grannarnas fotsteg. Väntar vi vid dörren tills hissen är fri. Varje
midsommar skrämmer med korna. Vår dräng vid en sång i kultur. Hemma fester tar vi av oss skorna och går i strumpor, tyger dräkt och kostym. Vi står i kö och råkar du gå före, ja, då blir du utskälld av en hel armé. Vi delar nog ute huttrade i filtar efter vintern som varit så lång. Inte konstigt att världen vill sjunga med oss den svenska modellens sång. Och mellanspel, hör ni vad man kan åka där? Är ni med mig? Får se? Och sjunga! Åh, så vi är så bra på här i Sverige! Ser turister häpet stå och stirra när vi får lunch på brickor som vi bär. Och vår spaghetti kan förvirra som dräggs i ketchup fast såsen finns där. Såklart att andra länder känner avund och den egna kulturen känns strång. Helt naturligt att alla vill sjunga med oss den svenska svenska modellens sång. Stort tack Hanna Hedlund. Ja, lite självdistans sitter alltid bra, även en kväll som denna. Han är en av Sveriges främsta jazzprofiler och tidigare i år vann han en Grammy tillsammans med legendaren John Beasley för bästa arrangemang i instrumental produktion. Och låten dessa båda herrar gav sig på att arrangera är skriven av ingen mindre än Charlie Parker. Och ingen mindre än Magnus Lindgren själv är här ikväll för att tillsammans med Arméns musikkår framföra Scrapple from the Apple med smak av sommar. Thank you.
Ska hans majestät kung Karl den 16 Gustaf dela ut 10 fanor till stora civilsamhällesorganisationer för att markera deras viktiga roll för svensk demokrati. Och fanorna, de bärs in av Skansens folkdanslag till tonerna av Under blågul fana. Den komponerades av Viktor Widqvist till den allra första svenska flaggans dag 1916 och har spelats varje 6 juni sedan dess. Och en sak som vi kan vara lite extra stolta över en dag som denna är att, precis som kungen nämnde tidigare i sitt tal, så var Sverige först i världen med att lagstadga rätten till det fria ordet. Det gjorde vi alltså redan år 1766. Och helt nyligen blev dokumenten från den tiden, alltså de som reglerade den första svenska tryckfrihetsförordningen och offentlighetsprincipen, utsedda till världsminnen av UNESCO. Eftersom de anses ha ett stort värde för mänskligheten. Först ut med att ta emot en fana från kungen är Riksidrottsförbundet, som bland annat arbetar för en trygg idrott där alla känner sig välkomna och får utvecklas efter egen förmåga. Frivilliga försvarsorganisationerna rekryterar och utbildar frivilliga för uppgifter inom försvaret och bidrar på så sätt till att höja landets krisberedskap. Friluftsfrämjandet är en ideell organisation som främjar friluftslivet och värnar den svenska allemansrätten. På så vis vill man bidra till en ökad folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen. Och nu ser vi LSU, Sveriges barn- och ungdomsorganisationer, som samlar inte mindre än 85 barn- och ungdomsförbund och som arbetar med allt från demokratifrågor till mångfald och mänskliga rättigheter. IOGT-NTO vill inspirera fler till en hälsosam och drogfri livsstil. Verksamheten vilar på en nykter grund och går ut på att stärka demokrati och solidaritet. Svenska kyrkan, som med sina 5,6 miljoner medlemmar är Sveriges största medlemskapsorganisation. Och här ser vi ärkebiskop Martin Modéus ta emot fanan från kungen. Nu är det dags för Sveriges hembygdsförbund att ta emot en fana från kungen. Hembygdsrörelsen arbetar för att skapa broar mellan det förgångna, nutiden och framtiden. Riksteatern är Sveriges enda turnerande nationalscen.
Riksteatern ser till att scenkonst av hög kvalitet når ut till hela Sverige, från Norrbotten till Skåne. Funktionsrätt Sveriges vision är ett samhälle för alla, där människor med funktionsnedsättningar ska kunna vara delaktiga i samhället på lika villkor. Med en fana till Folkbildningsrådet uppmärksammas folkbildningsrörelsen och de organisationer i Sverige som bedriver studieförbund och folkhögskolor. Och nu har alltså 10 stora organisationer högtidligt fått ta emot varsin fana som markerar deras viktiga roll i Sverige och vår demokrati. Jag vill att vi utbringar tillsammans ett fyrfaldigt leve för Sverige, vårt älskade fosterland. Leve Sverige, leve det! Bra, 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 bra! Sången ni nu ska få höra är skriven av den svenske nationalromantiske kompositören Wilhelm Pettersson Berger. Och det är inte omöjligt att någon av er har hört Jussi Björling sjunga den. Men ikväll framförs den för första gången som duett och med två av dagens mest lysande svenska operastjärnor. Joakim Bäckström och Hanna Husar. Scenen är er. När jag för mig själv i mörka skogen gå, tänker jag på vännen som jag aldrig får. Tåren börjar rinna, hjärtat slå. Aldrig kan man glömma den man en gång hållit då. Aldrig kan man glömma den man en gång hållit då. Tack Hanna Husar och Joakim Bäckström. Det är nu dags för en världspremiär. Hon har länge arbetat med Sveriges största artister, men ikväll
står hon själv på scenen. Kerstin Ljungström har valt att tolka här ikväll Små lätta moln som en liten hyllning, kan man säga, till Pugh Rogefeldt, en av Sveriges främsta musiker och låtskrivare, som gick bort tidigare i år. Alltså, Kerstin Ljungström, ge oss små lätta moln. Små lätta moln, se på din himmel som är blå. Här har du nu min sommar med små lätta moln. Min kärlek har du sommar, din himmel som blå. Små gröna blad, se på din hud i blomsterskrud. Du kom ändå min sommar med små gröna blad. Du får en sång min sommar, du väckte min stad. Sommarvind som en hing, ta mig med, gör mig lycklig, ge mig sol. När jag hör den låten så tänker jag att det kanske ändå finns någonting som vi kan slå fast är typiskt svenskt. Nämligen att vi är den sorten som väntar och längtar efter sommaren. Verkligen. Och nu är den faktiskt äntligen här. Och det är även Sven Ingvars med låten Sommar i Sverige. Vad som finns, tung kavaj, blåa jeans. Och packa sen ner resten. Jag åker bort, men inte långt. Jag åker kort mot salta bad och solsemester. Följ med mig, säger jag. Inte nej. Och här kommer vi. Nu börjar festen. Nu är det sommar i Sverige igen. Sommar i Sverige igen. Sol, vind och hav.
vet det. Sommar i Sverige igen. Sommar i Sverige igen. Sol, vind och hav, en tid att koppla av. Det är sommar i Sverige för mig. Men ha en sommar i Sverige med dig. Och med dig. Sven-Ingvars, tack till alla här på Skansen. Tack till alla där hemma. Och kom ihåg att det är vi alla som gör Sverige till det land vi vill leva i. Och tillsammans kan vi göra stor skillnad både i det lilla och i det stora. Nationaldagsfirandet är långt ifrån över. Här i Sveriges Television fortsätter vi ungefär en timme till. Alldeles strax ska ett stort festtåg lämna Skansen, vandra härifrån ner till Nordiska museet som också ligger på Djurgården, och där kungaparet ska bjuda sina gäster på mer festligheter innan allt avslutas med det traditionsenliga taptot med arméns musikkår. Så låt oss nu alla tillsammans ställa oss upp om vi kan och sjunga Sveriges nationalsång. Ja, och nu ska alltså kungaparet och deras gäster ta sig ner till Nordiska museet där de bjuder på en stor nationaldagsbjudning som senare avslutas med musik från arméns musikkår. Och ni tittare ska under tiden få återvända till Tara och hennes gäster där ni bland annat bjuds på bilder från hela Sveriges nationaldagsfirande, till exempel från Glommersträsk i Arvidsjaurs kommun där jag har hört att de ska äta inte mindre än 50 sorters kakor, Micke. Underbart, Glommers. Jag hejar på er. Och så har jag rykten, Tara, att du har mer 6 juni-mat på gång. Ja, välkomna tillbaka hit till terrassen på Moderna museet. Och visst, Micke, ska det handla om mat. Sveriges skickligaste kock kommer hit. Just i Sommarström vann årets kock i fjol. Och hon ska laga sin version av det som ju måste betraktas som Sveriges inofficiella nationalrätt. Jag pratar förstås om pizza. Nej, jag skojar bara. Det blir en klassisk svensk rätt med en twist. Då spelar vi La Morisque.
Larm och risk spelas. Sekund. Hej. Akt. Narva marsch. Sekund. Hej. Thank you.
Ja nu! Bergslagens artilleriregemente. Sigurd! Jej! Ack! Nu. Vi spelar för Sverige i tiden. Musikåren. Jej. Thank you.
Sigurd. Hej. Aj. Ers majestät, arméns musikkår redo att genomföra arméns stora tapto. Tack så mycket. Top!
Ers majestät, arméns stora tapto genomfört. Tack så mycket. Tack Arméns musikkår, och vi vill också passa på att tacka för oss att vi har fått lov att fira 6 juni, Sveriges nationaldag, tillsammans med alla er där hemma. Jag hoppas det har varit lika minnesvärt för er som för oss. Och det är ju sällan man har anledning att säga det, men Sverige är ett fantastiskt land värt att fira. Och det är jag säker på att Tara tycker också.